Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Thomas Rundqvist, Jonas Höglund, vi har gått in några omgångar i årets SHL. Vad säger du så här långt? Ja, det är väl några överraskningar om man tittar på tabellen. Men samtidigt så får man ju vara medveten om att man brukar ju säga att en fjärdedel ungefär av serien behöver spelas innan man ser lite grann vart det varåt det lutar och så vidare. Men det är klart att Malmö har ju imponerat. Luleå har väl inte imponerat så här långt. Men å andra sidan så en två matcher så kan de vara med i toppen igen. Så att det ja, både och. Vad säger du Jonas om att det blir mycket snack här när det är några som förlorar några matcher? Ja, men så är det. Och det. Vi var ju inne på det inför uppsnack inför serien startade där att Brynäs kommer få det tufft. Det ser ju onekligen tufft ut för dem redan här nu, så att men som Thomas är inne på, Malmö överraskar positivt, så att men vi får ge det, vi pratade om tålamod sist och det är ju lite där vi får hålla nu med. Det är lite tidigt än för att tala om hur vart det ska ta vägen, men jag tycker det är sådana lag som Brynäs och kanske även Linköping har väl visat vart de kommer att hålla till i år. Men det här att trycket kommer väl så himla fort på en del ställen? Ja, men så är det ju. Liksom, vissa föreningar, jag kan tänka mig folket i Gävle och Brynäs, de vill ju att deras lag, det är ju ett klassiskt lag som har varit med länge och allting och har vunnit hur mycket mästerskap som helst. De vill ju, folket i Gävle förväntar sig ju liksom här i Karlstad att de ska vara ett topplag, men de har haft det tufft på sistone och det ser onekligen tufft ut nu också. Är du överraskad att snack kommer så fort som det gör? Nej, det är väl så, det hänger ihop med mycket andra grejer också, så där säsongsupptakten, vissa tycker att de har förstärkt ordentligt och man försöker prata positiva tongångar för att få fart på biljettförsäljning och det ena och det andra, så att det är ju klart att ingen vill ju prata i negativa termer, utan alla försöker ju vara så positiva som möjligt, och då blir det ju så att om man snackat upp laget för mycket och sen får man 2-3 förluster, då är det klart att då blir folk besvikna. Mm, vi pratar till exempel Brynäs då, så HV som är nya här, det är inte så enkelt att vara ny i ligan. Nej, absolut inte, och det sa vi också där i förra programmet att de är nykomlingar, och även om de har förstärkt lite grann på pappret så är det ingen lätt resa, utan det kommer att ta tid innan de kan etablera sig på övre halvan. Fyllt på en rejält här, men de har ju ändå en hel del allsvenska spelare man går upp med. Ja, jag läste någonstans att det är jättemånga som var med förra säsongen i HV som är kvar också. Så att, och sen får du inte glömma bort att Petersson har spelat i KL i många år. Det är annan hockey, det går långsammare där. Mycket kanske skillsetten, om man säger så, kanske högre i KL, men farten är högre i SHL, så att det tar lite tid för honom att komma in i det. Och samma med Tederby som har varit ute några år också, så att man får inte glömma att Tederby är ingen poängspelare heller, så att han är sevärd och en bra hockeyspelare, men det är ingen sån här som kommer göra en 20-25 mål på en säsong heller, så att vi får ge det lite tid. Jag vet förväntningarna kanske var lite högre än vad de skulle vara kanske på HV, men som sagt, det är tidigt än. Kan det bli en liten retur på det kanske? Det kan det bli, jag hoppas för deras skull att jag ser ju gärna att HV är med i SHL fortsättningsvis också, så att framförallt det är ju trevliga tillställningar när de är här och Färjestad och HV möts och så här, så att det är mycket historia och så att jag tycker att de ska vara kvar i SHL, absolut. Mm. Malmö då, jag sa ju dem sist, ja, och de spelar som ett lag igen, det gjorde de inte förra året. Nej, men Kollar har fått ordning på dem där nere, han har fått dem att spela efter sitt sätt och leda, och så han har dem spelande så som man vill att de ska spela. Liksom. Det är inget lag med fullt med stjärnor, de har kanske en av
seriens största stjärnor, men han har haft en tung start. Han gjorde, pratar om Söderberg då, som gjorde två mål här igår, sina två första poäng i SHL, så att han har haft en tuff start trots att laget har gått bra, så att där har de ju lite sparkapital också, men jag tror inte, vi ska inte förvänta oss att Malmö kommer att vara ett topplag när serien är slutspelad, det tror jag inte, men så här långt har de ju överraskat positivt. Mm. Luleå trea från slutet, Thomas här, och blev av med Omark här då, och ersatte med Komarov. Har de för lite skills i laget nu eller? De har ju en match mindre spelare än vad Färjestad till exempel, och vinner de den matchen då är de uppe på lika mycket poäng, så att det är lätt att luras av placeringen, men det är ju en haltande tabell, så att men återigen, jag tror man får vänta en fjärdedel utav serien spelad innan man kan se lite grann varåt det lutar. Skellefteå, där de har sett två gånger mot Färjestad, där har vi sett att det finns pulver. Där finns det pulver så det räcker till. De imponerar och de kommer att vara ett absolut topplag. Jonas, Skellefteå, vad säger du? Nej, jag är imponerad av, jag tyckte även Färjestad gjorde två bra matcher mot dem trots att de förlorade bägge. De, framförallt uppe i Skellefteå, där hade de ju väldigt svårt att göra mål i powerplay, och då tyckte stora delar av dem ägde den matchen trots att det blev stora siffror i baken, men de spelade jättebra, så det är svårt att vara nöjda med en sån match när de förlorade så pass stort som de gjorde, men Skellefteå imponerar på sitt sätt att spela, de är effektiva, de har ju, ja, i mitt tycke ligans bästa back i Podas också, så att gör, jag vet inte, leder väl poängligan ganska överlägset så här långt också, så att men de kommer vara där uppe definitivt, men ja, jag ogillar att prata om det, är liksom Thomas vi har varit inne på, det är alldeles för tidigt att dra några slutsatser så här. Färjestad rullar igång också, fick starta med två vinster. Ja, men de har blandat och gett tycker jag. Jag tror, som jag var inne på, de spelade ganska bra mot Skellefteå och fick inga poäng med sig där. Men sen har de, ja, det har sett lite halvtrögt ut. Och jag tyckte nu mot Timrå här senast, då det är ett fåtal som spelar riktigt bra hockey. Men sen har det sparkapital i flera killar också som kan lyfta sig. Thomas Färjestad? Ja, nej, det jag håller med är att de har blandat och gett lite. Det är klart, de blir ju synare då när de möter Skellefteå som har tänt på alla cylindrar, så att men annars så har det väl varit både och. De har ju tagit en hel del poäng. De brukar vara lite tröga på hösten. Vissa killar har ju klivit fram nu, inte minst då sista matchen här med Itzel och Linkan, och de behövs ju verkligen, så att det, får man igång alla enheter och får igång special teams. Sen behöver väl kanske målvakterna snäppa upp ett steg också, så att det ingjuter lite trygghet i laget också. Kanske inte har det fattas lite bredd både på backsidan och forwardsidan än så länge, men det kommer väl in något nytt mer kanske? Ja, det är ju till hälften ett helt nytt ny backbesättning, så att det är klart att man får ge dem lite tid, men man måste ju vara stark bakåt för att det ska bli riktigt bra. Det är klart, gör man fyra mål på hemmaplan, då ska man ju vinna matchen, vilket man inte gjorde mot Skellefteå. Så att det släpper in lite för mycket mål. Och kan man täta till det ordentligt så finns det förutsättningar för att det ska bli bra. Det är ju en del spelare som inte har kommit in i det här med att spela så väl riktigt än. Nej, men som vi var inne på förra programmet vi gjorde här. Vi har många som kommer upp från Allsvenskan. Det är stor skillnad att spela Allsvenskan och SHL, så att vi var inne på att ge dem tålamod. Jag tycker trots de nyförvärven som är Thornberg, Bergqvist och de här killarna, de har blandat och gett, som vi varit inne på, som resten av laget. Men jag tror att de kan, vi får ge dem tid att växa in i det, så kan det bli riktigt bra i slutändan också. Så att, men de blir lite exponerade så här tidigt på säsongen tycker jag. Ingen av målvakterna är uppe i 90 räddningsprocent, till det vid 84. Ja, nej, men som Thomas var inne på, de behöver ju höja sig ett snäpp också, men det gäller ju hela defensiva spelet tycker jag i Färjestad, som kanske har havererat lite. Det är inte bara målvaktarnas fel, så att kollektivet måste ju bli bättre i spelet defensivt. Offensivt så har vi ju skillsen och kunskapen att göra det som vi är inne på. Gör man fyra mål på hemmaplan ska man ju vinna, så att så är det. Men som sagt, det är tråkigt att säga, men, och tråkigt att höra på kanske, men det, återigen, så det är ju det som gäller.
Jag tyckte det var jobbigt när vi stod för ett år sedan efter några matcher när det var lite mer, det känns ändå som det är lite mer struktur i försvarsspelet. Det är ju det att vi måste ge dem tid. Ja, så är det ju. Och det, jag menar, det är inga dåliga pjäser de har tappat, så att det är klart att fylla de luckorna, det gör man ju inte på en handvändning, utan det tar ju lite tid. Och framförallt om det är flera spelare som kommer från lägre serier så måste de ju få växa in i rollen. Så att det kan se jättebra ut i jul, det vet man aldrig. Men det vill till att aldrig liksom slå av, utan man får ju jobba på det varje dag för att det ska bli bättre. Forwardsidan, och det är ju de spelarna som var bra i slutet förra året som tar vid direkt där. Ja, det finns ju kvaliteter, så att, men ingenting går av sig självt, utan det vill till att gnugga på. Och ja, som sagt, man söker ju fortfarande lite grann också i formationer och så vidare, så att försök att sätta det så snabbt som möjligt och sen ge det lite tid, så finns det förutsättningar att det kan bli bra. Mittell pratade om tekningar och grejer, men man visste ju att man gick in lite kort på centersidan. Ja, så är det ju. Ejtsäl är ju ingen naturlig center och han spelar center nu, så att jag tycker ändå som vi har... Ejtsäl har varit en av lagets bästa forwards, tycker jag. Sen har vi var inne på lite, vi har lite sparkapital i Åslund, Eli. De här har inte riktigt kommit igång med produceringen offensivt, så att när de väl studsar igång, de jobbar på bra. Det är inte det att de inte hänger med eller så, utan det är just produktionen som inte har kommit igång för dem. Så att kunskapen finns, och får vi igång special teams ordentligt, det har väl inte heller sett sig jättebra ut kanske. Det var bra uppe i Timmo senast, men eller bra, de gjorde ett powerplay-mål eller vad var det, och spelade bra i boxplay, så att ja, men nu kommer jag säga att igen kanske, men så är det, vi ger det till här. Kanadansaren här, Elir, och han ser ut som han är lite mer än med pucken nu än han var till att börja med. Ja, jag tänkte säga det. Jag tyckte ändå att han har blivit bättre och bättre ju fler matcher han får spela. Han kommer säkert bli oerhört nyttig för Färjestad här fram till jul, så tror jag nog att han har vuxit in riktigt ordentligt. För han har, jag tycker han nästan har överraskat lite med hans skillset ändå. Han har lite smarta passningar där ute och så här. Sen är det väl farten kanske som inte riktigt är där just nu, men det kommer nog säkert också. Thomas, anfallsspelet? Nej, det är både och. Vissa matcher ser det ju riktigt bra ut, andra matcher önskar man lite mer, men effektiviteten och det är ju viktigt att den är på hög nivå, för att det kommer att behövas. Och sen vet vi att det lossnar det för vissa killar, så kommer det ju ofta mer utav bara farten sen, så att det vore skönt om de kom igång i tid. Mitt i ett digert program har också Färjestad 14 matcher på 30 dagar. Vad säger du om framtiden? Nej, men det är ju, jag menar, det är ju roligt att spela matcher, och nu är det med COL där också, man får möta lite andra lag som man inte har mött tidigare och så vidare, så klart att det blir ett späckat program, men samtidigt så är det ju väldigt roligt, så jag hoppas killarna verkligen njuter av det och tar tillfället i akt och liksom ja, får spela lite annorlunda hockey kanske. Så det jag ser bara positivt. Jonas? Ja, det är samma här. Alla som hockeyspelare så älskar du att spela matcher och kanske inte gillar att träna lika mycket så här, under säsongen i alla fall. Så att, och alla är så pass vältränade så att det kommer inte bli någon trötthetsfaktor i att spela mycket matcher. Det är svårt att se i alla fall hos Färjestad. Det är så bra och hårt tränade och allt det här. Så att bara positivt med mycket matcher. Det känns ju när man ser matcher här nu att det gäller för lagen att vara påslagna. Ja, men så är det ju. Nu är CHL-match här imorgon mot Krakow, polska laget, så att det ska bli spännande att se hur de är. Jag har aldrig sett dem spela, så det ska bli kul att se. Men det gäller ju att Färjestad trampar igång ordentligt också, för nivån skiljer sig inte så mycket bland ligorna ute i Europa heller. Men de har ju fått sett tidigare år att man kan åka ut och få stryka lag från kanske engelska ligan och så vidare och så här, så att de tror att man ska bara hämta hem poängen, så att det gäller att de är påslagna från början. Inställning är viktigt. Inställning är viktig, och man har de skött träningen rätt så är det ju inga problem nu fram till novemberuppehållet, och då får man väl kanske både ta någon dag ledigt men också blåsa på igen för att klara den perioden fram till nästa uppehåll. Tack Thomas. Sure. Tack Thomas. Tack så mycket. We'll be right back.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.